Hej, Toel här. En av de frågorna jag ofta får är: hur långt kan du komma på en laddning? Det snabba svaret är ungefär 35 mil. Men här kommer även en längre förklaring. För att kunna svara på hur långt man kommer så måste man först ha koll på hur mycket energi man förbrukar. Förbrukningen kan bero på vad det är för väder, vad det är för vägunderlag. Däck och fälgar spelar också roll. Om det är motvind, om det är altitudskillnader och hur fort man kör. Man kan undra varför allt detta ska spela så stor roll med en elbil när det var så marginellt med en vanlig förbränningsmotor. Svaret är att det beror på hur effektiv varje typ av fordon är på att omvandla energi. Av den energi som matas in i en förbränningsmotor blir ungefär 62% till ren värme. 15% förloras i tomgång. 5% förloras i drivlinjeförluster. Bara 18% av energi som tillförs används för att driva fordonet framåt. I en elbil används hela 83% av energi för att driva fordonet framåt. Och räknar man in framtagning av bränsle eller energi så är den totala effektivitet för förbränningsmotor 13%, medan en EV är upp till 73%. Elbilar är riktigt bra på att återanvända rörelseenergi. Till exempel när man bromsar in eller åker nedförsbacke. Det kallas för regen, en förkortning på regeneration. Här har vi ett exempel när vi åkte ner från Hallandsåsen. Så det som spelar mest roll, det är friktion. Friktion får man av däcken mot underlaget, till exempel om det är mycket vatten eller snö, och med luftmotstånd mot bilen när man kör fort. Och hur fort man kör är det man kan mest påverka själv och som spelar störst roll. Långa sträckor på höga hastigheter kostar mycket energi. En annan sak som påverkar förbrukningen förstås, det är om man har ett släp eller ett husvagn bakom man drar. För det kan man nämligen med en Tesla X. Vi kollar på hur det ligger till med min Tesla X som vi kallar för Besten. Besten, den är stor, den är tung, den väger 2,5 ton. Den är rätt så aerodynamiskt, inte lika bra som en S eller en 3. Men den är väldigt aerodynamisk för att vara en crossover. 0,25 i dragkoefficient. Så vi kollar på en vanlig körning för mig. Jag kör lite i stan, en hel del på små vägar och rätt mycket motorvägen faktiskt. Med 94% laddning och med en genomsnittsförbrukning på 220 Wh per kilometer så kan jag köra 316 kilometer. Under sommaren så vet jag att jag förbrukar mindre och då får jag utan några större bekymmer 35 mil räckvidd. Och med en räckvidd på 35 mil, även om man håller sig mellan 10 och 80%, så får man i alla fall 25 mil. Och med möjlighet att ladda hemma så har man en fulladdad bil varje dag. Så har man alltså 25 mil redo att åka varje dag. Superlätt, superenkelt. Hej då!